Har ni sett Amanda Lundbom, bomfaderi och bomfaderalla? Hon är inte någon ungdom, bomfaderi, faderalla, nej. Hon är fyllda 55, bomfaderi, faderalla, nej. Huggi, men hon ser ut som 35. Bomfaderi, faderallalej. Hon är galen ut i karar, bomfaderi och bomfaderalla. Men Gud fader den bevarar, bomfaderi, faderallalej. Herre, se till våran nö, bomfaderi, faderallalej. Hugg i och låt Amanda dö som ön, bomfaderi, faderallalej. Hon har byrå av mahogny, bomfaderi och bomfaderalla. En putthelme och kolongi, bomfaderi, faderallalej. Hon har egen symaskin, bomfaderi, faderallalej. Hugg i och den är smord med terpentin, bomfaderi, faderallalej. Annars har hon mycket peng hon, bomfaderi, faderalla. Och en säng med säng om häng om, bomfaderi, faderallalej. För att man ska slippa si, bomfaderi, faderallalej. Hugg i hur den ser ut som bor där i, bomfaderi, faderallalej. Hon har och en dalkarsklocka, bomfaderi och bomfaderalla. Som slår skjuler den är åtta, bomfaderi, faderallalej. Och en grammofon så rart, bomfaderi, faderallalej. Hugg i som spelar, kommer du ej snart, bomfaderi, faderallalej.